Ja, nu drar vi igång Lökspace och jag ska spela Super Mario 3D World. Och jag ska joina här. Och jag ska vara Peach. Jag köpte detta av Bowser's Fury Street och jag spelade igenom detta först. Det var riktigt bra. Så vi hör, åh, vilken vacker kväll med fina fyrverkerier. Ah. Så fridfullt och fint. Men! Det där röret är snett. Ja, det är Luigi. Nu måste vi fixa röret här. Såj! Men! Vad kommer nu? Oj, oj, oj. En massa grejer. Åh! En Sprixie! Va? Oj! Har Bowser kidnappat er? Oj, oj, oj! Här kommer han! Åh! Han kidnappar henne! Hej, vänta! Kom, vi följer efter! Nu åker vi ner och ser vart detta rör leder oss. Och vi kommer hit. Där är hon. Så, vi ska börja här med vår första värld. Superbell Hill. Ja, detta är en klassisk bana. Här får vi se vår första nya power-up. Bjällran. Och du Goomba. Ska ta mig upp hit. Ja, det som är bra med den power-upen är att man kan klättra. Och nästa kan man bara komma åt med denna power-up. Det är riktigt bra. Så. In i det stora röret. Se, det lyser något grönt om denna kanin. Ska fånga den. Okej, den kronstjärna här. Och här är en massa osynliga pengar. Så ska vi klättra upp i trädet. Så får vi en till bild här då. Så vet du, här har vi en kanin. En timer. Och vi tar den lilla kaninen här. Om vi tar den stora så får vi en megasvamp. Yay! Let's destroy you! Så går vi hit och tar den sista stjärnan. Och vi kan teleporteras upp hit. Det vi ska göra det är att göra så här. Ta björnen, förstör det här. Och gå in och ta en liten one-up. Den där ska vi ta. Får vi inte missa. Ja, vi behöver inte det röret för vi kan klättra. Så här får vi en massa pengar. Så! Har vi klarat av första leveln? Den missade jag för att jag gick upp hit. Men här så har vi den första och sista stjärnan för min del. Så jag också, här har vi vår första stamp. Ger oss Katt Mario.
den andra levern här. Koopa Troopa Cape. Och den ska vi köra med Luigi. Så direkt. Det där kan vara svårt att göra. Det var svårt att kunna använda liksom direkt på röret. Det är Koopa. Okej, en älvblomma. Det kan vara bra att ha. Men just nu vill jag ha kattbjällran. Skit också. Lunt. Stopp. Stampar han. Jag har ground pound för ingenting. Wow. Nu sticker vi härifrån. Hit. Hopp. Sådär, upp hit. Fråga timern. Och sen ner igen. Checkpoint. Get. Aj, skit också. Oj, nu går det. Det här blir ju sådana första jag känner challenges. Vi ska göra det tills vi har Koopa. Vi ska döda de här. Så. Klarar jag. Så dåligt att jag dog där. Fast jag fortfarande har chans, så jag behöver inte göra om det där igen. Där, genom röret. Och inom detta rör. Får ni glömma att samla pengarna. Och här ska vi göra en väg upp. Eller vi kan gå genom röret, men jag vill ta denna väg upp. Och utan det röret så går ni hit. Och får oss en stamp. Aj, skit också. Se, Bombas. Kan inte göra någonting nu. Så jag måste lämna dem. Oh. Oh. Yes, upp på toppen. Här har vi en sak, en stjärna. Och då blir det enkelt att få den sista stjärnan. Ja, och nu kan vi gå två vägar. Vi kan antingen gå till Toadhuset, eller så kan vi gå till Shark and Chuck. Men vi ska besöka Toadhuset först här. Welcome to the Toadhouse! Pick a box! I can't just help you on your way! Jag lägger förbaks i Super Mario Bros. 3 där. Och här ska vi se, vi ska ta en kattbjällra med oss. Tack Toad! Ja, och detta är första gången alla karaktärer spelar vara sedan Super Mario Bros. 2. Och nu ska vi gå in hit till Shark and Chuck. Och vi tar Peach. Och det är de där så sjukt jag svåra finerna i Super Mario World. Skitläskigt de där kommer springande. Men nu ska jag också visa er vad detta är.
Det här har vi en hit-up dock som möter Patriots line-up. You can win up to 777 coins. You can access for every one of the coins you collect. Och här har vi en liten fråga till som vi måste påstå. Så se om vi kan få den där rätt. Det får jag. Och sen en blomma och... Så, 100 kronor. Och en one-up. Ja, nu ska vi gå vidare hit. Mount Beanpole. Och vi kör med Luigi. Och så om vi kan ta upp hit. Så ser vi en grön stjärna. Där uppe finns ingenting. Och här har vi ju Kat Gumbas. Och här har vi en piraya. Och sen pow! Så får vi en sån där. Så, där uppe ser vi ett osynligt block. Och vi tar den, så får vi en one-up. Jag är inte rädd för dig, piraya. Så här, ska vi ta oss in till röret. Här är sådana blue coins. Nu ska vi samla dem för att få en grön stjärna. Så klättrar vi upp. Och här har vi vår gröna stjärna. Och här uppe ser vi en stamp. Som vi ska ta. Så. Klättrar vi upp hit. Och du ska dö. Vi går hit. Så tar vi en pow. Tack för den. Boom. Så här hit. Kasta upp hit. Och här är också en hemlängd som vi bara kan nå med kattbjällaren. Ska vi göra så vi rippar upp den där. Och sen klättra upp för den. Det är så här, ett mål. Vad tar den oss? Hit upp. Se vad har vi här. Vad är stjärnan? Yes. Men här har vi vår sista stjärna. Ja, du måste vara försiktiga här. För det är så farligt. Se här. Och här har vi stora pirajan. Först så ska vi stanna den och sen dödar vi den. Sen ska vi teleportera oss till... Okej, den tar vi först. Men så har vi tagit oss till slutet. Okej, en kattgumba får vi se. Ja, här har vi typ två skilda vägar. Men då det står fyra så är det den banan vi ska ta. Precis Plunging Falls. Vi kör med Peach. Och här har vi en ny karaktär. Plessy. Hop on Plessy and hand for the goal. Controllers be about setting down on L with it där. Jump up with some beer. Så, ska vi rida. Och här har vi Slider, Super Mario 64. Speed. Och den första stjärnan säger jag där. Så den ska vi ta. Jag ska få speed. Här finns en one-up.
Bone. Nej, jag missade den. Vitboken ska begå för att få vår andra stjärna. Och här har vi en invisibility stjärna. Yes. I'm gonna kill y'all with this. Yes. Har vi gjort det? Så. Tack, Blessy. Detta var jag. Intressant, ja. Så har vi klarat detta. Vad är det min sticker som ger oss Blessy? Här har vi någon bana som jag inte gillar så mycket. Switch Scramble Circus. Och vi ska ta Luigi. Och dessa switches som man ska hoppa på för att aktivera. Det är sån här... Buggfiender, jag vet inte vad de heter, men de är rätt så gulliga. Jag vill typ egentligen inte döda dem. Det behöver jag inte heller. Sån här bifiender gillar jag inte. Och en ketbjällra. Precis vad jag behöver. Boom. Där. Nej! Jag skulle ta den där stjärnan! Här har vi att jag... Vad ska man säga? Så, då får jag öppna den. Har vi såna här ringar? Och gör vi en sån så har vi 8 kronor som vi ska samla inom tid. Ja, och gör vi det så ska vi få en power-up. Som en äggblomma. Här har vi en till sån här. Den ska jag kunna göra. Och det tar oss hit. Stör allt! Där hade vi den allra sista lådan. Kan det inte vara så lätt att veta första gången? Och nej, Magikoopas. Dessa gillar jag inte. Det var de mest typ irriterande fienderna. Du ska mig. Äckel. Men jag vill ha stjärnan. Så. Så, har vi en stamp. Okej, inte hela vägen upp men ändå. Och nu får vi en bjällra. Det går till sättet så ska vi göra ett koppelsökos. Cat and Toad! Cat and Toad goes forth. Här har vi lite någon sån här bonuslevel, om man ska säga.
De var med Captain Toad här. Så här styr vi kameran och jag. Man kan inte hoppa här. Ska vi ta in den där? Har vi vår första grönstjärna? Ja, här kan man ju inte göra allt på en gång. Här måste man vänta. Så styr vår kamera runt hit. Ska vi gå... Vi går in hit. Så kommer vi till en stjärna. Så styr den dit. Och den där leder oss ut hit. Och man kan inte attackera fienden. Så vi måste vänta på dem. Oj, oj, oj. Vi kan ta skada här. Men det är lugnt. Vi klarar det ändå. Så. Hej då, Captain Toad. Jag har samlat 20 stjärnor. Nu ska vi fighta bossen i det här slottet. Stalleven. Bossens highway showdown. Och vi kör med Peach. Yes, it's about time. Okej, yes. We're in battle. Aj. Varför gjorde jag så där för? Här. Här. Ska vi samla oss gröna stjärnor. Här är en... Och du... Ni irriterande gombas. Det finns ett item här. Precis vad jag behöver. En kattbjällra. Boom! Nu ska vi ta bomban dit. Eller jätter. Nu kan jag inte ta den där stjärnan. Om det inte finns en power-up här. Och det gör det! Så vi ska hitta upp hit. Ska vi klättra upp. Det var säkert en power-up där. Så här. Blandar vi. Och här, där har vi sista stjärnan. Come here you goomass. Kom hit. Ja, äckel. Så. Jag behöver inte dem för att isolera muren. Jag klättrar bara över den. Och här. Ska vi möta. Bowser. I sin coola bil. Så just den där borde vara en bil i Mario Kart. Tjena Bowser. Det är ganska enkelt det han gör. Att han kastar bombbollar, så vi ska kasta tillbaka på honom. Ja. Yes. Okej, den såg inte så hårt. Men vi kan slå hårdare! Huh! Se, nu pajar vi två hjul. Nu är han förbannad på oss. Och börjar därför spruta eld.
faktiskt det. Lätt att dodgea. Nu missar jag den. Men den missar jag inte. Och så har vi besegrat Bowser. Yes. Här. Har vi pengar? Så ska vi ta tid. Så där har vi Greenie. Alltså de här spixibissarna har egentligen inget namn. Man kallar henne för Greenie för att hon är grön som sagt. Yes! Vi klarar det! Så! Yay! Så, Bowser! Så! Ja, du är fri nu, Greenie. Se, vad är det nu? Hon fixar något åt oss. Ett rör! Alltså, de här svixelprinsessorna är bara så gulliga! Nu kommer vi till värld 2. Ökenvärlden. Och här har vi Jellova. Okej, jag tog alla förutom en stjärna på förra världen, men det var att jag missade den. Men vi ses nästa gång i ökenvärlden, så hej då!